Hejsan! Idag ska jag visa den här skogen med lite dimma i bakgrunden, så är det vatten och träden kommer jag måla i flera lager. Du ser att den som är längst fram är lite tydligare. Jag målar som vanligt på ett papper som väger 425 gram. Det här är från Saunders Waterford. Och jag behöver alltså inte sträcka upp det utan det är tillräckligt tjockt för att hålla sig plant även när jag målar på det. Vilket är väldigt skönt. Så det jag behöver göra är att maskera kanterna om jag vill ha dem vita. Och den här maskeringstejpen har jag hittat på ÖB. Trycker till ordentligt så att ingenting rinner under. Och då har jag den här förlagan. Vi ska göra det första lagret. Det är den dimmiga bakgrunden. Och för att få den där så det är suddig så behöver vi använda vatten. Så på den delen ska vi måla vått i vått. Och på resten som syns tydligare så ska vi måla på torrt papper. Så vi börjar med det ljusa och suddiga. Då täcker jag ytan med vatten. Men den är inte alltför plaskvåt. Här använder jag en platt pensel för jag tycker den är så smidig. Och göra så här zigzag-kantiga linjer. Och så börjar jag med att bara få på lite färg. Tänker vi oss att det här är suddiga trätoppar som vi ser. Och jag varierar och använder lite olika färger. Kan man tänka sig det här som en bakgrunden har ju en blekare färg. Men det kan också dra mot blått eftersom det ligger längre bort. Och om färgen fastnar, använder sprayflaska, det gör jag här. På det här allra första, det gör inte så mycket om det rinner omkring. Jag har fortfarande chans att suga upp det. Och så kan jag måla på tydligare detaljer ovanpå. Det är rätt bra att ha en suddig bakgrund för att få dimension på det. Och jag använder den här stora breda modlaren för att sprida ut färgen och suga upp lite vatten. Och så länge pappret är fuktigt så kan jag fortsätta lägga på mer färg. Men var försiktig. Vill du ha dimma så måste du spara partier som är vita. Det kan vara lätt att missa. Det kan vara lätt att måla över så att man står där utan vitt helt plötsligt. Här nere så tänker jag en antydan, en början till skogen som ska vara där. Så då kan jag räka på med lite mer färg. Och sen är ju pappret torrt i nederkant så där kommer den att lägga sig skarpt. I takt med att vätskan sjunker in i pappret, det har inte riktigt börjat torka men det är liksom mittemellan fuktigt och torrt. Då lägger jag på lite mer mörk färg allra högst upp. Och så här kan man göra när man målar vått i vått, att man fyller på färg efterhand. Kraftigare och kraftigare så blir det i olika lager. Så brukar det märkas när du inte kan måla någonting mer utan det är för torrt. Är det bara att avrunda och gå vidare till nästa moment. Här använder jag ett papper för att rädda upp om det har blivit några skarpa kanter eller sådär. Här har jag en nästan torr pensel som jag kan sudda ut saker med. Jag ska göra vattnet också i flera lager så jag tar en bred pensel. Lägger på försiktigt med färg. Tänker även här på att jag ska spara en del ljus i det vita pappret.
Och innan jag går över till att överarbeta den här så ska jag låta den torka i första lagret. Så jag låter den ligga över natten. Och så kommer jag tillbaka. Nu ska vi göra den här delen. Så vi ska göra träden. Jag kommer göra träden i 2 lager. Du kan välja själv om det kanske räcker med det andra. Men jag ska göra ett grundlager först med lite blåare träd. Och nu ska vi låta det här torka. Och vill du spara dig själv ett lager så använder du en kraftigare färg här. Nu använder jag blått för att jag ville ha lite träd i bakgrunden. Så nu ska vi göra de som står allra längst fram och då använder jag starka färger. Medan färgen på träden fortfarande är fuktig så använder jag en blöt pensel för att låta färgen rinna ner i vattnet. Då får jag en automatisk spegling.
Jag väljer att lägga färg längst ner i nederkant så att jag får en fin inramning till det här ljuset som är i mitten och uppåt i målningen. Och då var det bara torkningen kvar på det här. Jag låter den torka helt innan jag tar av maskeringstejpen så slipper jag få läckage. Jag hoppas att du gillar den här videon. Tryck gärna på prenumerera om du vill se fler målarvideor. Tack för att du tittade. Ha det så bra!